De vill skära ner pengarna till kommunerna och de vill driva igenom massor med arbetstagarfientliga förslag. Nu är det valrörelse och vi gör ju faktiskt bild. Och vad är då vår bild av den här valrörelsen? Ja, det är ett parti som väldigt många pratar om, det säger Sverigedemokraterna. Men vad vill de egentligen? Ja, de går ju under radarn i alla andra frågor förutom invandring. Och, men deras förslag skulle ju dramatiskt ändra förutsättningen för både jobben och välfärden. Precis, så vi har listat deras 10 mest jobbfientliga förslag. Och man kan väl säga så här, de är extremt tydliga med vad de vill. Mm. Speciellt på två områden, de vill skära ner pengarna till kommunerna och de vill driva igenom massor med arbetstagarfientliga förslag. De är extremt radikala när det handlar om välfärden och de har förslag där kommuner kommer tappa hundratals miljoner i budgeten bara över en natt. Och då behöver man höja skatten med 8-10 kronor per hundralapp. Och det är kommuner som Emmaboda, Dorotea, Landskrona. Mm. Och vilka skulle vinna på det? Ja, gräddhyle kommunerna som vanligt. Vällinge, Danderyd, Lidingö. Men för nästan alla andra kommer det bli en ganska dramatisk nedskärning i det kommunala åtagandet. Men det här pratar vi inte så mycket om. Mm. Själv tycker jag jobbförslagen är riktigt dåliga. Till exempel att de vill försvaga i LAS. Och det skulle innebära att arbetsgivaren allt mer definierar vilka som ska vara kvar och vilka som ska sparkas. Och först gör de det i form av undantag från LAS. Men det kommer ju leda till att turordningsregler försvinner. Just det. Det låter ju som klassisk arbetstagarfientlig politik helt enkelt. You're fired på svensk arbetsmarknad. Verkligen. Men det var ett sätt. Vi har hittat hela 10 sätt som de vill försämra för vanliga löntagare. Och vi kommer blogga om alla dem. Men det handlar om många olika saker. Mm. Jo, det är allt från att rusta ner A-kassan till att ta mer otrygga anställningar. Till att man sänker ingångslönerna genom politiska beslut. Och mycket, mycket mer. Just det. Så vad kan man sammantaget säga om Sverigedemokraternas politik på det här området? Ja, vi måste synliggöra de här förslagen. Och media har ett viktigt uppdrag. Och det måste göras tydligt och snart. Det här måste upp på bordet till innan den 9 september. Före.